Hej, det var Göran från Olssons Fiske. Idag ska jag demonstrera ett smart verktyg från Daiwa för att göra knutar med. Och det är ett sådant. Ser ut så. Och det består av ett gul grej med en liten svart tryckknapp på. Och trycker man på den så får ut en liten hake. Och den är väldigt smart när man ska göra knuten. Och man skarvar oftast flätlina med fluorkarbon då. Och då har vi, den röda är flätlina och den transparenta är fluorkarbon. Och då lägger man en liten uggla så här. Så. Trär igenom den. Snurrar fyra varv. Sen tar man fram den lilla haken där. Där. Och sen tar man tag i den. Genom att trycka. Ut den. Och sen tar tag i bägge där. Trycker in den så att den låser så. Drar ut. Trycker ner knappen lite grann. För då kan man dra bägge två. Lite lätt så här, så att det är lätt att få ut den utan det trasslar. Sen med alla från de här fiskeknutar man gör så ska man alltid fukta linan. Sen drar man till. Och sen så blir den typ så här. Jag har dragit ordentligt här. Så blir den sån knuten. Och så ska man bara trimma ändarna där. Med en sax. Man klipper av rätt nära för då. Den ska ju inte haka i någonting där. Så. Och så ser den färdiga knuten ut då. Vi har mer tips på YouTube-kanalen Olssons Fiske som ni kan titta på också. Tack.